Och nu, plats på scenen för Internet Worlds chefredaktör och eran värd under webbdagarna, Magnus Höj. Jag heter Magnus Höj och är till vardags chefredaktör för tidningen Internet World. Jag leder massor med debatter, paneler och stora konferenser där jag är moderator och håller ihop det. För internt bruk, men ofta för externt. Och jag tycker många fler borde prova på att vara moderator. Du borde också kunna vara en moderator. Och jag tänkte ge dig mina 5 bästa tips för att lyckas väl med det uppdraget. Innan vi kör de tipsen så tänkte jag ge dig några förutsättningar bara så att du inte slarvar bort basen. Det första är att vila ordentligt, sova natten innan, ingen sprit dagen innan och naturligtvis ingenting samma dag. Håll dig från det och var riktigt alert när du vaknar på morgonen. Det andra är att du klär dig ordentligt. Du är en representant här för det sammanhang och många är här för att liksom komma till den här konferensen eller till mötet för att de tycker det här är viktigt. Då bör du signalera det med dina kläder. Och det tredje är att inte kliva in i ett hörn och vara oviktig utan ta för lite grann, kliv fram och vara alert och entusiastisk och vilja träffa folk. Det är jätteviktigt. Okej, då kör vi igång de 5 tipsen. Det första rådet är att ställa dig på besökarnas sida. Du är inte där för företagsledningens skull eller för arrangörens skull utan du är där för de som sitter i bänkraderna. Och du lär känna dem genom att kolla på deltagarförteckningen innan eller genom att gå och förstås genom att gå runt och hälsa på dem på morgonen så att du får en känsla för vilka är de, vad vill de och vad kan du hjälpa till med. Och du hjälper dem genom att ställa frågor som de har och det är till exempel genom att reda ut folks korkade påståenden som ingen förstår, som du inte förstår. Begrepp och ord som verkar obegripliga. Det är din uppgift att se till att ställa de här frågorna om vad menar du med det där? Och, det där förstod jag inte. Så det är din uppgift för att se till att publiken får vad de behöver. Och du hjälper också till genom att pressa på lite. Var lite obekväm. Se till att du får ut lite mer av den som har talat än han eller hon kanske har sagt till att börja med. Se till att mjölka lite grann utan att ha respekt såklart. Du måste alltid vara respektfull. Sen ska du se till att ha interaktivitet. Få folk att räcka upp handen och få folk att liksom medverka på olika sätt. Jag använder jättemycket Twitter i den dialogen som jag har med min publik ofta. Funkar bra i digitala sammanhang. Men många gånger kan det funka bra med just handuppräckning eller röda och gröna lappar. Eller kasta ut frågor, en mikrofon går runt och folk får ställa. Det är jätteviktigt. Och det viktigaste tipset av allt för att se till att publiken känner sig sedd och hörd. Det är att du ser till att upprepa frågor som publiken har ställt från golvet. Om folk ställer en fråga. Även om du tror att de flesta har hört, upprepa frågan igen. Om det behövs, omformulera till en riktigt bra fråga. Men upprepa alltid frågor från publiken. Den andra uppgiften är att hålla tiden. Du får aldrig dra över till sluttiden. Är det sagt 17, då ska jag sluta 17. Det finns tåg som ska gå, flygplan som ska passas, barn som ska hämtas, mat som ska lagas, bios som ska gås på. Det där är jätteviktigt. Du ska också hålla tiderna när det gäller kaffe och lunch. Lite mer flexibelt, men egentligen ett par tre minuter, inte mer än så. Kaffet är varmt, bullarna ska ätas. Du hjälper till genom att talarna får instruktioner om hur mycket tid de har kvar. 5 minuter kvar, upp med en hand, en lapp eller en klocka på scenen så att de vet. Om de drar över, till slut så måste du gå upp och fysiskt flytta dem av scenen. Vad som blir jobbigare det är om folk inte har innehåll nog. De har fått 40 minuter för att prata, de pratar 20. Och sen, nu är jag klar. Det där är lite jobbigt, men då gäller det att ha en plan i bakfickan. Frågor att liksom kasta ut eller någon sorts liten övning. Det där bör man ha i bakfickan så att man kan fylla luckorna som uppstår. Det tredje tipset är att se till att ha rätt personer på scenen. Du får inte låta den frågan bli någon annans ansvar där det blir chefen eller någon arrangör som ger dig en panel. Du måste själv checka in och känna att du känner delaktig i det där valet av personer. Och det gör du genom att se till att det både finns män och kvinnor till exempel på scenen. Du får inte leda, det är förbjudet att leda en panel bara med män eller bara med kvinnor. Och du bör dessutom se till att det gärna finns en konflikt inbyggd. Några som tycker en sak och några som tycker något annat. Det blir mycket roligare att lyssna på. Det där är lite svårare, men gärna konflikter. Det blir mycket bättre då. Se till att du skapa lite variation va? Så att du får folk sitter ner ibland, står upp ibland, PowerPoint ibland och någon diskussion någon annan gång. Va? Så att det blir lite variation i programmet. Och sen, se till med mikrofonen, om du ska intervjua någon, att stick fram den nära munnen och släpp den inte. Lämna inte från mikrofonen. Håll den i den hela tiden, nära munnen. När du har fått rätt personer på scenen så är det din uppgift att se till att de blir hjältar. De du har valt
som ska stå på scenen måste känna att de blir lite bättre, lite smartare. Gärna smartare än vad du är som moderator. Det är din uppgift. Precis som typografin ska lyfta fram budskapet, så är det din uppgift som moderator att lyfta fram talarna. Och det gör du genom att de får sista ordet och genom att alla får tala. Om någon har en panel med massa människor och några är väldigt talföra, se till att alla får komma till tals och gärna ganska lika mycket utrymme också. Och det femte rådet är att vara dig själv. Hela vägen från att du får uppdraget, dialog med talarna, dialog med arrangören, till att du ställer dig på scenen och ska berätta om varför det här ämnet är viktigt. Och det måste vara viktigt för dig. Du måste brinna för den här frågan. Därefter så måste du se till att ha egna frågor som du har förberett. Inte något som du har fått från sidan. Du kan få ett underlag, men det måste vara dina frågor som du ställer till talarna. Se till sen att du också inkluderar hela dig, inte bara den professionella rollen, utan du måste vara en i gänget, en utav publiken, där du har med din familj, din bakgrund, dina tidigare erfarenheter, så att det blir du som verkligen är där på scenen, hela du. Om folk säger konstiga saker så måste du också säga ifrån. Om folk slänger ur sig något sexistiskt skämt eller sådär, säg ifrån, det där var inte okej, så där får du inte säga. Så att du verkligen tar ställning, det är jätteviktigt. Och om du sen är förberedd, och om du känner att du är trygg i rollen, så kommer du också kunna freestyla och hitta de här lösningarna när saker och ting inte blir som de är planerade. Det är det som är så roligt med live-saker. De blir inte som man har tänkt sig. Lycka till!